Ska vi gå och se? Ja. Ser du någonting? Nej, jag ser inget. Det sitter ju någon där. Vad gör ni här? Ni stör! Vi har varit på utflykt. Ja. Vänta. Har ni mat? Ja. Ja. Okej, vi gör så här. Ni ger mig mat som jag gillar. Och jag ger er en önskning av mitt magiska trollspö. Mm, det funkar. Kör till! Kom igen! Har ni att bjuda på? Ostbågar. Något godare! Lite bättre kan vi ändå lägga. Körsbärtomat. Usch! Jag spyr ju nästan! Lite godare kan vi väl ändå ge till en sån här vacker fe? En citron. Var det surt eller? Det här är mordförsök! God mat. Punkt slut. Hallå, min älskling då! Vad skulle du ha då? Kokain. Kokain? Lätt fixat. Ingen är ju perfekt.